de förra avsnitten så har jag pratat om DJI och hur du registrerar dig på deras hemsida, aktiverar produkten och kommer igång med flygningen, med simulatorn och på riktigt. Och nu kommer vi till det riktigt roliga och det är alltså filmandet och fotandet med de här drönarna. Vilket är riktigt, riktigt roligt. DJIs senaste drönare som Phantom 2 Vision Plus, Phantom 3, Inspire 1 använder en typ av kamerupphängning som tack vare drönarens inbyggda gyro kan stabilisera och korrigera rörelserna som farkosten gör. De kan stabilisera tilt, roll och även mjuka till panorering till viss del. När du flyger och tittar på skärmen så kan du ställa in kameran som vanlig, det vill säga stabiliserad, eller som FPV i FPV-läge och det står för First Person Video. Och i det stabiliserade läget så håller drönaren kameran så rakt den kan, så horisontellt rak, oavsett ifall du rollar, tilta eller panorera. Men i FPV-läget så låser du kameran så att den följer drönarens rörelser. Och ifall du då rollar så rollar kameran också. I DJI Pilot-appen kan du göra inställningar för kameran. Du kan ställa in kameran som automatisk eller manuell. När du har satt den i manuellt läge så kan du styra ljuskänsligheten och slutartiden. Så de två tillsammans avgör hur exponeringen blir. Går vi in på funktion så kan vi ställa in vilket bildformat vi vill ha. Vi kan ställa JPG RAW eller JPEG plus RAW. Bildstorleken eller bildformatet, bildförhållandet 16:9 eller 4:3. Och ifall du filmar så blir det automatiskt 16:9. Du kan välja upplösning, 4K, Ultra HD eller Full HD. Lite olika bildfrekvenser. I balansen kan du ställa auto, sol, molnigt och så vidare. Du kan även ställa en Kelvin slider så här. Det kan vara lite olika bildstilar ifall du vill använda lite mer tryck i färgerna för landskap, lite mjukare så det inte blir så stickiga bilder. En inställningsbar där du kan justera skärpa, kontrast och mättnad. Själv så använder jag oftast bara standard. Under color så finns det lite olika verktyg. Du kan välja väldigt färggrad, svartvitt och lite andra olika möjligheter. Jag använder oftast log eftersom det är en ganska platt bild och då jag redigerar oftast material i efterhand och då ger log ett större dynamiskt omfång att jobba med efterhand. Under General Settings kan du ställa in Overexposure Warning. Då får du zero-render som visar var i bilden du riskerar att få överexponering. Så du kan ta ner exponeringen lite grann för att rädda de partierna ifall du vill. Du kan även visa ett histogram. Du kan visa olika typer av stödlinjer. Du kan växa mellan MOV och MP4-filer. Det är samma innehåll men det är olika containers beroende på ifall du redigerar på Mac eller PC. På Mac så är det väl rekommenderat att använda MOV, på PC så är det större stöd för MP4. NTSC-PAL, i Sverige så använder vi PAL. File Index Mode ställer in ifall du ska ställa om filnummersekvensen varje gång eller ifall du ska fortsätta där den var. Jag väljer att fortsätta eftersom det blir mindre risk att jag skriver över befintliga filer om jag skulle kopiera in samma mapp. Med vänster hand kan du justera kamerans vinkel upp och ner. Vredet kan vridas lite för en långsam rörelse och mycket för en snabbare rörelse. I appen kan du ställa in maxhastigheten för den här rörelsen, vilket är bra om du har svårt att få till en nog långsam tiltning av kameran. Om du flyger med Phantom 3 eller med Inspire 1 och du är själv, så har du möjlighet att styra kameran i sidled, alltså panorera, genom att panorera själva drönaren. Det är enda sättet att göra det då. Ifall du använder två kontroller till Inspire så kan du flyga själv och en polare kan styra kameran. Så kan du få ännu mer intressanta och spännande vinklar i och med att drönaren och kameran kan styras helt oberoende av varandra. På undersidan av sändaren finns två knappar som du kan skräddarsy till olika funktioner. Jag har valt att sätta ena till Reset Gimbal Yaw. Det återställer kamerans position horisontellt så att den pekar i samma riktning som Inspire 1. Det är en bra säkerhetsåtgärd om jag skulle tappa riktningen. På andra knappen har varit Gimbal Free / Follow Mode. Så om jag ställer in Inspire i den riktning jag vill ha kameran kan jag sedan trycka på den här knappen och då behåller kameran riktningen även om jag roterar Inspire. När du kommer upp en bit i luften så ger det nya perspektivet genast ett extra värde i sig. Bara att komma upp en bit ger bilden ett annat liv och någonting som man inte så ofta ser. Och ifall du dessutom tänkt till lite grann så kan du skapa väldigt häftiga kompositioner genom att göra åkningar med
vid sidan om, bort ifrån, upp och ner på massa olika sätt som ger dig en helt nytt bildspråk mot för vad du kanske har kunnat göra tidigare när du inte haft tillgång till sån här teknik. Hastighet och vinkel kan varieras för olika uttryck och precis som med all fotografering får du mest dramatiskt ljus i gryning och skymning. Släpskuggorna blir extra imponerande när du filmar från luften, så testa att få någon vinkel från högre höjd och sikta rakt ner nästa gång du plåtar med drönare. I videobeskrivningen finns viktig information för dig som vill börja flygfota kommersiellt och du hittar även länkar till de tidigare avsnitten. Tack för att du tittat, vi syns nästa gång.